doet. Off screen pinks. What I need is some fresh material. Oh just det, jag kan inte ens. Jag vet inte ens vad mina bindings är nu. Och så länge De här plantorna måste vi döda. Jag vet inte om man använder planta. Nej. Snor du min planta? Nej. Fuck, de har ingen damage. Just det, Rosetta CD va? På planta. Rosetta CD och sen får du hopp. Fan, jag kunde inte hitta min skift. Så inte skift. Där får vi. Your items damage over time. Fan. Are you useless? Infernal soul. Jag vet inte om sonen är bra för, ah fuck. Every pebble holds infinite potential. Man når typ inte skift alltså. Time's up, fighters! Ketolus, här möter vi hjärnan. Hjärna och Tom Kunch alltså. Hur fan ska vi komma åt dem? Ajajaj. Lantan. Okej, komb. Igen. Han ska in. Vilken jävla duking. Jag tar blomman och är du chillar du? Fan, du bankar ju istället. Säkert blommar. Okej, nu. Ta en skada igen i ringen. Utanför ringen. Han ska ut och ta damage. Juke master. Plant master. Om man kan späcka. Ramus mot Brum. Brum va? Brum är ute. Ja, min ultra var ganska... Vad gör den här? Jaha, det behöver vi inte. Ska man behöva doja mot de här? Merc känns som man behöver mörks alltså. Ja, men är det mörks eller inte? Alltså, det är det som är jag kör, tror fan jag alla kör, jag kör också. Fan, alla är fucking CC-bottar för fan. Vi möter ju bara CC-botta för helvete. Nej. Inte ja, då. Det är det. Döda han ju. Fan, tankar du? Hur då? Ta honom. Vad nice, brar! Jag kunde ha väntat på plantan med orken. Har du då? Ja. Jag tog fixa CD med min ulti, men den är useless ändå. Ja, ganska useless. Fan, det tar evigt för folk att döda varandra. Det var tank, va? Ja. Två tanks, då banker på en tank.
Jag står nu på... Jag står inte på planskitare. Kör en tank med eller? Han kör... Jag funderar fan... Vad blir det? Fan, ja, det är nästan Leandrus. Jag tror du? Leandrus eller? Ja, det behöver nog ha. Jag köper dem. Ja. Är det värt att köpa pots eller? Nej, inte just nu tror jag. Köpa ett par hand. Jag får nog köpa Blade sen alltså. Blade of the Rune King och sen Black Cleaver typ. Vad tanken börjar bli den här. En dog. Ja, akta det för dem för fan. Oj, missklick. Vad tanken jävlar. Jag wasted mig nu. Ah, han sitter fast här. Nej, han hoppar. Nej. Gick de in nu? Vad fan, hon dog. Jag skickar ut dem, eller hur? Ja, han ska smutta ut mig. Fan, de har ju noll deps alltså. Fan, väggen kan vara bra när de väggar ut dem. Så de blir fast i stan. Ja. That's so nice. Fan, jag har inte råd. Vanish after using dash, lit teleport armor, den är skit. Stacks to 5. Count. Oh, de har ingen damage, jag är inte så rädd för det. En ability power when you hit an enemy. Ja, vi provar. Attack speed. Jag kommer ju behöva köpa attack speed mot de här ändå. De har inte råd med något item. Nästa runda kan jag köpa att jag har nästan råd med ett item. Nej. Om jag har kontrakt så får jag extra guld på att döda folk. Nu kommer Merpa till ulti. Jag gömmer mig. Kevin, vad är det? Jag munar sig. Jag ser dem inte. Lämnar dem inte. De är där. Ja, plantan. Han är utanför. Fan, jag ska inte locka av. Planta? Ingen plant. Plant mig upp. Fan, jag... Fan vad pengar jag har. 4, 5, 6 och 1. Åh. Ja, de är två items. Får man på snowball som fan då om det är... Titta nu, jag har tank items. Ni kan döda dem jävlarna tror jag. Titta nu, nice. Fy fan. Fan ska jag köpa? Läckliver och blir... Ska jag köpa Shadowfly? Vectorbush... Är det inte bättre att bara gå rakt på en void stuff i så fall? Har de mycket MR då? Sam Kench hade jag köpt för Force of Nature. Och sen Spirit Visage har Silas. Köp en hatt. Silvas. Jag har kontrakt på han. Kontrakt? Ja, och de som har kontrakt är jag med damage på. Ja. Jag vet inte efter planta. Oj, no damage. Du one-shot den, jag hinner inte ens för den. Jag är ju tank shred item så fan. Jag har glömt att man har den här nu. Ja. Vad jävla tank fights alltså.
Janne, han, vad fan? One trick Janne, han går inte så bra för henne. Två tanks, smukar på honom som vanligt. Ja. Sista itemet. Alla köper fucking HP. Nej, sista är det inte, du kan ju sälja din sån där. Nej, just det. Jag har det redan. Eller ska jag köpa? Fan. Nu kommer de ut. Jannan. Jannan, hon är min. Det blir laser om en lus. Kör hon för support items med den jäveln? Ja, det är hon. Är det någon som ska AFK här borta? Vill de inte slåss med oss? Finns det någon planta som kommer upp något eller? Oj. Ja, plantan här. Har vi klart en planta här? Men herregud, den svarade. Ja, han har timrat ut, vad fan? Vad your ability heals for your 2%. Hmm. Har jag råd med någonting? Nej, jag tror inte. Extra magic pen, det kan fan vara bra. Så. Så måste köpa... Vad heter det? Jag vet inte. Där är den. Lord Dominic ska jag ha nästa. Den jävla ska... De kommer till dig. Ja, jag har kontrakt på Malphite, där dör han. Ha! What? Han blev one-shotad. Han tog vägen. Vad är Malphite? Vad tog du vägen? Vad ska han? Du ska ingen stund. Vad ska han, Mike? Excuse. Vad ska du? Fan, det är ju dom kvar, alltså. Nu ska vi köpa 10 med hatt. Vad fick vi? Nej, vi fick pirathatt. Köpa hatt. Vad får man hatt? Ja, man kan köpa en hatt. För de här. Köpa juice. Nice. Trippelhatt. Är du så rik? Fan. Ja, de har ingen damage, de där jävlarna. Om de inte har några jävligt bra jävla affixes, de är... Åh, det är, han är jobbig, den där jäveln. Har du allt kvar? Ja, de är här bort. Han är död. Nej, han är inte sån. Du är med. Jag hade fan dips alltså. Ja, jag med. Fy fan. Tävlar. Helvete så mycket cash jag har. Tappad. Ska man sälja skorna med? Jag funderar fan på det, jag ser jävla mycket pengar.
Fan ska jag köpa då? Vi köper dem. Den finns ju. Köper jag då. Deathfire. Deathfire grabs. Finns Deathfire? What the fuck? Seraph. Seraph menar jag. Seraph broken. Ja, den har jag köpt. Brokened. Jag kunde inte nå den jävla äckliga pilvassen jag gick på. Jag har flash. Fan, jag missade den. Det är en planta i mitt. Han är död. Jag dör. Varför fick du inte vara med? Ja, fick inte. Varför är du på andra sidan? Mördad.